Ja, straffsatserna. Jag är inte nöjd med att man kör det här med 2/3 system. Tidigare var det ännu värre. Jag tycker det är ett förlegat system. Den bygger ju på någonting man har kört ett socialt experiment med i många, många år, sedan 70-talet. Och det har inte gett den effekten. Man håller på med det i 40 år, håller på med de här straffrabatterna och grejerna. Och man har haft gärningsmannen i centrum i 40 år. Och vi har sett utfallet. Det är inte så att man har någon slags halleluja-samhälle här på något sätt. Snarare tvärtom. Jag tror att det är dags att det man dömer ut, det får man sitta av helt enkelt. Det är en konsekvens av den handlingen man har gjort. Man har ett eget fritt val när man begår ett grovt rån eller ett mord och liknande. Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.